Klart. Ett. Två. Kör. Så att man gått i kvällens första lopp. Ett montelopp, ett Tuffe Stingsson har försvarat upp innespåret. Här ute i banan kommer bland annat nummer 6, Miss Prelong, som är framme som tvåa. En del galopper inledningsvis, dels på nummer 4. Konrads Järv, försiktig inledning också från 9, Oli Follow. Vi har dem här då in i den första svängen. Ledning för ett Tuffesting som följt av 6, Miss Prelong. I andra spår sedan 5, Cherry Key, som avancerats framme som trea. Innanför finns 2, Milda 2. Luckan ner till 3 kanon Sonna, så är det galopp för 6 Miss Prelong. När det vankas passering 500 meter utav loppet, halvvarvspassering är passerad på 1.22,5. Fjärde häst nu istället då 15. Dis, nummer 6 Miss Prelong, Alexandra Wisén. Fjärde häst nu då istället på innerspår. 3 kanon Sonna har snett på sin utsida. 8 Vikens Hot Chili. Samtidigt som är Tuffe Stingsson dundrar på där fram i täten, kommer här 1200 meter drygt kvar till mållinjen, är på väg upp till sitt första varv. Utav detta montelopp så leder Tuffe Stingsson när det vankas passering 1000 meter, och vi kommer till 1000 meter där på kilometertiden är 19. En bra bit ner först i andra spår, 5 Cherry Key. Följde sin rygg av Vikens Hot Chili, sedan har vi invändigt läge för 3 kanon Sonma. Galopp 9, Oli Follow. Skulle se nummer 9, Oli Follow, Louise Pettersson. Ska ut här på den sista bortre långsidan. Då söker sig nummer 5, Cherry Keen. Är kontakt här strax med ledande nummer 1, Tuffe Stingsson, som alltjämt tar 3-4 längder ner nu till Cherry Keen, som är framme som tvåa där innanför 2, Milda 2. Sedan 8, Vikens Hot Chili, som är fjärde när vi ska in i den sista svängen. Så är det fortsatt ledning för ett Tuffe Stingsson, som har 500 meter drygt kvar till mållinjen. De närmar sig nämnvärt nerifrån kön. Först och främst är det nummer 5, Cherry Key, som tar upp jakten, men har alltjämt längder att plocka på Alicia i Larsson och ett Tuffe Stingsson, som kommer först ur den sista svängen i 20, ja kanske 30 meters ledning. Vikens Hot Chili är framme som trea, men när vi svänger in mot upploppet så är det en klar ledning för nummer 1, Tuffe Stingsson. Ett Tuffe Stingsson dundrar vidare där fram i täten, har alltjämt 15-20 meter ner till Cherry Key och Vikens Hot Chili, som gör upp på andra platsen. Men segern är klar, den kommer att gå till nummer 1, Tuffe Stingsson, och där sitter Alicia J. Larsson i sadeln. Thank you.
Resultat, preliminärt resultat, lopp 1-1, Montelopp här segrar och preliminärt nummer 1, Tuffe Stingsson och Alicia J. Larsson på tiden 17,8. På andra plats nummer 5, Cherry Kijuana Strandberg och 3, nummer 8, Vikens Hot Chili Isabella Axelsson och det blir en preliminär ordningsföljd 0-1-5-8. Tuffe Stingsson är uppförd av Sven Stenkilsson i Osby. Det är Sven Stenkilsson som äger tillsammans med Pia och Tony Ahokas. Sven Stenkilsson, han tränar och i sadeln Alicia J. Larsson. Och vi hälsar Alicia välkommen in till vinnarseken med kvällens första segrare nummer 1, Tuffe Stingsson. Så är det. Kvällens första vinnare, Tuffe Stingsson, Alicia Larsson. Gratulerar. Tack så mycket. Ja, det är så lätt ut du. Ja, han var jättefin. Vad tänkte du när du vände dig om och tittade efter de andra på upploppet? Ja, det var knappt jag vågade vända mig om. Och inför loppet, vad tog du på för chans? Jag har ju ridit hästen innan och jag vet att han har bra kapacitet, men han har inte så bra nerver. Så han har blivit hetsigare och hetsigare, men idag skötte han sig. Ja, om du jämför intrycket med de tidiga gångerna, vad var det som var bättre? Nej, första loppet han gick var han nog sjuk och sen så andra loppet galopperade han bakom bilen. Jag var ändå tre, så han är ut. Han har varit frisk och han gjort det bra. Var det rolig någon gång under loppets gång? Ja, men det var väl i voltningen i sådana fall. Vad tycker du hästen har för egenskaper som är bra i monté? Stor och rejäl och sen så han är tacksam att rida. Han gör det han kan. Grattis! Tack så jättemycket. Gratulerar. Tack så mycket. Ja, vad tänkte du på upploppet? Ja, det var klart. Ja, så var det. Var det något du hade på känn? Jag tyckte när jag såg programmet. Spets runt om? Ja. Det är starten. Han kan börja tramsig. Går han bara så. Sen galopperar han inte. Vad är det bästa med den här hästen? Ja, han gör sitt bästa. Han är rätt så montépassar han bara. Då tror vi att det kan bli fes segrar i den disciplinen. Jag hoppas vi. Grattis. Tack. Och har vi segerfleringen Tuffe Stingsson, Alicia Larsson. Medan Alicia väger in och i väntan på det fullständiga resultatet i loppet så lämnar vi tillbaka ner till Johan Svensson i vinnarcirkeln. Johan ska nu ta och snacka upp kvällens V5-spel och Johans värmningstips presenteras i samarbete med Kalmar Bilcentrum som är din lokala Mercedes och Kia-handlare. Tack för detta. Vi ska ta och gå igenom V5 som börjar i lopp 3, 10 minuter över 7. I den första avdelningen är favorit nummer 8, Butterfly Center. Startgalopp senast på Visby, inget att säga om. Gången innan på Kalmar tyckte jag att hästen gjorde ett bra lopp. Den gick på i tredje spår sista 600 meterna och höll bra där och gjorde en fin insats. Och den ska duga långt här, men vi har en hel del motbud. Jag tyckte att nummer 4, Cephalos, fin ut uppvärmningen, smidig och fin travade var. Det ser ut att vara en annan vagn vad hästen har gått i på slutet, så att det kan säkert ge en extra kick. Där senast blev det helt fel i mitten på fältet. Jag tyckte hästen avslutade bra näst senast på Jägersro. Den kan också öppna bra från start, så att Cephalo är intressant efter uppvärmningen. Ska vi hitta lite roligare oddsare, så var det en fin värmning också på nummer 3, Street Glider, som höll okej senast efter en lång paus och lopp i kroppen och gjort några hyggliga lopp i förra regin. Så att Street Glider till 5% kan ses som ett fynd. Nummer 7, Alvena YouTube, värmde 18, 400 meter, var väl okej stil där. Den har startat på ett tag, kan behöva loppet. Ständig outsider, nummer 11, Ragalos, vi vet att det finns fart. Bara 3% skulle falla väl ut, så är den farlig att ta bort. Nummer 1, Sköttöm Glider, också åt betrodd, fick en optimal resa det senaste loppet och höll bra då. Den kan också öppna bra från start och är med i spetsanalysen. I första hand tycker jag man sträcka 1, 3, 4, 8. Bakom är 7 och 11. Och även ett bud kan vara nummer 5, High Flying, som har gått okej jämt och säkert. Men jag tror den kan få svårt att vinna det här loppet. Så att de 4 i första hand och sen hade vi 2 outsider.
Vänder blad kommer till V5:ans andra avdelning och här är vi fräcka nog och kör en rejäl chanspik. Jag tycker att det är dags för en bra prestation för nummer 9, Silver Bullet Lavec. Jag tyckte den såg jättefin ut i loppet senast. Då fastnade i en annat ekipage och då var den dagen förstörd. Hästen är bättre än raden, satt fast när den var på Solvalla. Gjorde ett bra lopp på Karlshamn, så att löser sig lite under resans gång, så tycker jag att nummer 9, Silver Bullet Lavec, har en bra chans här och en spelvärd spik till 15%. Motbud nummer 5, Global Up and Way, lugn och normal uppvärmning, har fart för att det duger här. Vi tar också med 8, så om man graderar 8, Pretender, som är snabb ut. Den gjorde ett bra lopp här förra gången bakom Super Steve, så att den ska också räknas. Nummer 7, MP Jewel, var ute bakom bilen, öppnade bra. Vi vet när den funkar att det finns fart där också, och det gäller också nummer 2, Stepping Love. Men som sagt, jag tror mycket på 9, Silver Bullet Lavec, i den andra avdelningen. Sen kommer vi till tredje avdelningen, ett Montelopp, klar favorit nummer 3, Letizia, sträckad på 67%. Hästen har testat ett jobb i Monté. Anders Ackersson meddelar att hästen funkade bra där. Har bra chans här på pappret, men det var ett tag sedan hästen vann, så att det finns lite frågetecken där. Och just att den har blivit så himla stor favorit gör att den känns kittlande att gardera. Vi tar med nummer 5, Pegasus Foto, som visat fart i Monté. Nummer 2, Taran Westwood, har startat på länge, men har också gjort fina prestationer i just Monté-disciplinen och är intressant på sträckan. Nummer 4, Stay Classy, är snabb ut. Skulle den funka så kan den vara värd att passa i ledningen. Trillig tits är i första hand bakom 2-5, outsider nummer 4. Sen i den fjärde avdelningen, favorit är nummer 6, Baron Max, som gjorde ett bra lopp, avslutade bra senast på Vaggeryd. Ska räknas tidigt här. Nummer 10, Hall of Fashion, är bättre än raden, har varit ute på V75 i raden, så att skulle den funka, lite sämre prestation senast, men lever den upp till vad den kan så är den tidig här. Nummer 8, Secco, 22%, gjorde debut för Stefan Persson, vrids på i tredje spår, visade ingen större vilja där. Har hon lopp i kroppen, det ska vara helstängt bike och barfota bak, så att det är intressanta ändringar på 8, Secco, och den är också given på kupongen. De här tre tycker jag sticker ut, men jag vill också ha med nummer 5, Skymaster, som varit ute i tuffa lopp. Nummer 4, Västerbo Vivan, kan en hel del. Och nummer 3, Finish Star, har gjort bra avslutningar på slutet. De tre kan vara intressanta skrällar bakom den nämnda trion. Och sen ska vi ta och knyta ihop V5. Favorit är nummer 7, Rosa Parks, 31%. Varit ute i tuffa lopp, det känns som att hästen är bäst på kort distans. Finns frågetecken på favoriten, vi garderar. Vi tar med 4, Lönshult Johannes, galopperade med krafter kvar senast. Har gjort några fina prestationer i sommar och är intressant till 14%. Nummer 10, Earthquake Neo, har mött tuffare hästen vad den gör idag och också ibland gjort några bra prestationer. Det känns som att 8% är lite för lite på den. 11, Falcon Scott, var seg senast. Tycker den har fart som duger för att blanda sig i segerstriden här. Den är bara sträckad på 5% och körs av Henriette Larsen. Nummer 1, Medium, tar vi också med, som jag tyckte gjorde ett bra lopp senast. Så att 1, 4, 7, 10, 11 i första hand garderar man vidare. Tar man med 5, Blixten McQueen, är snabb ut. Var bra när den vann här. Vart sämre efter 6, Moons Ballerina, jämn och säker. Och en outsider kan nummer 9, Mr. Gorgonzola, var bra näst senast. Men den kan behöva ett lopp i kroppen. Vi tar och knyter ihop V5:an och sammanfattar. Vi hade bra värmning 4, Cefalo i den första avdelningen. Fyndet 3, Street Glider, 5%. 9, Silver Bullet Lavec, chanspik i den andra avdelningen. 2 och 5 banar vi för i tredje avdelningen. Vi hade dragen 4 och 5 i den fjärde avdelningen. Intressanta ändringar på 8. Och sen hörde vi avslutningen. Fynden kan vara 4, Lönsums Johannes, 10, Earthquake Neo. Det var mina tankar inför V5 som börjar i lopp 3. Stort lycka till på den spelformen. Resultat lopp 1 här.